Max har fått 2 herrar tänkte jag säga. 2 herrar har jag fått. This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars. Located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Hej och välkommen till ny vlogg. Idag är vi på West Coast Customs. Nej, vad heter de? West Shoppers. Det här är ju Fredrik, han som vi byggde Corvette C3, den guldfärgade, superfina. Så han hade en motorcykel, han hade i sina ungdomsdagar som han ville renovera lite grann. Han hade köpt tillbaka. Ja, är det den eller är det en sån? Nej, han har köpt tillbaka. Är den här som är hans gamla? Varför det? Så då får de bygga lite hoj idag. Fotbollsmatcherna, då är det gul sån här. Gult kort. Jag och Claes fick det ofta som var röda. Då. Vi håller på med alla olika färger. Vi måste försöka få till det här så att färgerna sitter som perfekt. Innan vi börjar på med squarebody-bygget. För den ska ju bli... Ska vi göra så här? Ska vi göra det svartvitt varje gång han filmar ditåt? Jag vet inte hur hemligt det är. Nej, det är inte hemligt alls. Men jag tänker mig bara... Vi kan hålla lite på det. Ja. Eller? kan ju filma på det, men det kan ju bli svartvitt varje gång de ser det. Ja. Så tror man att det blir... Svartvitt. Ja. Okej, säg det. Färg. Svartvitt. Färg. Svartvitt. Ja, men... Ja, Det gäller att sätta färgerna rätt ju. det är fan det. Så vi ska ju faktiskt ändra den ena kulören lite. Vi ska bryta lite 12. Ja, frågan är om vi ska ta den bärs också lite mörkare också. Ja, Ja, nej, prova först och främst den andra. för att det ser bra ut i färgburk. Alltså de lirar bra när man ser dem så, men det är skillnad när man målat upp dem. Precis. Vi får se. Ja, nej, men det är ju en gammal 80-tals klenod på design det här och vi ska ju absolut göra våran prägel på det. Men affischer och monstertruckar och de här leksaksbilarna var ju målade på det här på det här. Så, nej, det är många minnen som väcks med den här lackeringen. Precis. Du var ju inte så gammal då. Nej, det var ju när farsan kom från USA och packade upp resväskorna med de här små leksaksbilarna. De var ju lackade så här. Ja, men det var ju synd att det inte var Jönköping då. Det är faktiskt jätteledsamt. Ja, som fan. Det är ju, det är ju liksom våran... Man har sett fram emot så. Ja, vi tar lite piano i år. Men nästa år då ska de fan få se. Vi får tacka för allt stöd. Alltså alla fina kommentarer. Och otroligt kul och värmande att läsa. Mycket. Jäkligt skoj. Det var otroligt synd att vi måste avgå det här då, året. Men som sagt, fortsätt pusha oss. Det där lilla kommentaren, den gör jättemycket här på... Det betyder mycket. Ja. Så skitskoj att läsa. Men... ja. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska säga mer. Nu kör vi vidare. Nu kör vi fan vidare. Så där, då har Ronja finaste jättan i stan. Ja, inte många jätter som slår den där. Ja. Ska byta lite olja och serva över den här. Han blir ju sån. Han har blivit såld. Vi ska på lite besiktning imorgon så det är lite skoj. Rör på sig lite. Jävlar om han lyckas få filtret upp och ner.
Nu har vi råkat ställt pallen på fel ställe. Så då har vi mycket bilar. Så det går inte att få in pallen. Så då får jag bära för hand. Men det går bra. Det var ditt problem ändå. Ja, det är mitt problem. Men nu har jag kommit till de tunga kartongerna. Då kanske det blir någon annat problem också. Så här är det att vara filmad på hela dagarna. Ta i! Kämpa på! Mycket bra! Jag har ju ritat en tvådelad, eller en flerdelad är det ju, men instrumentbrädan i PV. Kolla. Här är han, filmkillen. Jag tänkte jag börja packa upp. Ja, men ska jag gå och hämta kameran? Ja, yeah. Men de var så duktiga på att slå in det här så jag har inte kommit in i den. Fan vad coolt. Jag skulle ha lagt den här på plats nu, för det hade varit det absolut roligaste. Men, då är det så här. Är det någon idé att jag pratar i det här? Nej. Eftersom den inte är originalstor så kan jag inte använda originalgrejer. Måste liksom förväxa allting lite grann. Så det här är ju basdelen. Den här ska ju svetsas fast i bilen. Sen blir det en fräst aluminiumdel uppe på här. Som är kromad och lackad och jättefin. Och sen blir det en printad bula. Oj, ja, inte så där stor är den inte. Men en bula här. Som ska liksom gå över mätarna. Så det är liksom en flerstegsraket det här. Men det här är ju den första delen som ska in i bilen nu. Svetsas fast i det här stadiet. Och det här sätter ju hela grunden för hela inredningen och instrumentbrädet. Fränt. Tycker jag. Så här kommer det att bli. Den här ska svetsas fast i bilen. Nu har jag ljugit för er. Vet ni det? Den här behöver jag inte svetsa så som jag har konstruerat den. Nej. Jag svetsar ju det här järnet. Sen använder jag de här hålen. Och skruvar fast i det här järnet. Nej, jag måste prova den i bilen. Måste kapas in på plats här. Nu vet inte jag hur mycket jag ska kapa här. Så då gör jag flera streck på en gång. Så om jag kapar efter det första nu och det inte räcker, då har jag ett färdigt parallellt rakt streck och kapa efter på en gång.
Välkommen. Tack Steven. Nu har vi Mirka här. Vi hoppas på, det är en dammsugare som jag har frågat om. Sen så får vi se då vad det slutar med. Men jag tror jag lämnar er. Ni får fan med packa upp själv. Klarar du det här? Jag tror vi 2 andra till. Ja. Jag önskar lycka Jag till. tror vi är klara. Fan, det är eluttag och sånt på den. Ja, precis. Man kopplar bara in den här så har du el till dammsugare och till slipmaskin och till övriga saker som ligger där. Vad pedagogiskt det här var. Det är liksom... Det går inte att lägga fel. Precis. Det har du Claes. Är det sant? Ja, kolla här. Har jag satt den upp och ner? Va? Det är ju drogen. Det går inte att lägga fel. Precis. Men vi kan hänga andra strupen upp och ner. Men om jag vill ha den upp och ner då? Här har vi lilla godislådan. Och så favoriten för att hålla ordning. Det var ytterligare en pirat. Men era slipapper, de skulle det tillbaka till det. Precis, för vi har byggt en ny fabrik i Finland som heter Sigma. Som återvinner slipkornen från använda slippapper. Nu till en början så är det bara från produktion. Men kommer säkerligen i framtiden skalas upp och tas från verkstäderna, från slutförbrukarna. Så det här är vår 1230 LAFC som vi ska använda med dubbla slangar. Tror du att man drar liksom hela vagnen då eller kör man? Ja, men slangarna är 10 meter långa så att man behöver ju inte... Ofta så når man ju. Ja. Och det fastnar inte när man slipar över en kant, ingen som fastnar eller någonting, så de är smidiga att ta med sig. Plus att man står ju så långt bort så man hör ju knappt dammsug. Jag vill ha 120 papper. Det här är bättre än julafton. Kan vi tävla med hur länge vi kan balansera? Kan man också passa på att byta när den börjar bli sliten. För de här är balanserade, maskinerna är balanserade efter en specifik vikt på sliplattan. Så när den börjar bli för naggad i kanterna eller när kardborren börjar bli för dålig så är det dags att byta slipplattor också. Och då kör vi med användning av padsaver och då blir det en skruv och en mutter i hål nummer 3. Alltså man skruvar in någonting och sen ska man lite med plattan igen. Sen. Precis, nu sätter vi dit plattan igen. Ska de här skruvarna vara där jämt sen då? Ja. Så vi kopplar ihop telefon med slipmaskinen. Så kommer vi då kunna se hastighet på den, vibrationsnivå och hur länge Krille har slipat med den sen. Så vi kör en uppföljning om ett år och kollar hur länge han har använt den. Så ser vi då all information, vad det är för slipmaskin, vilket serienummer det har och att den använder 29 sekunder hittills. Sot kallar vi det för. Heter egentligen sådär. Stryker man på det på säg slipgrunden. Sen när man drar med den här då över ytan så ser du ju att den slipar bort soten på vissa ställen. Så då ser man ju ungefär vart man är, om det blir rakt eller inte. Ställbar för både att kunna köra rakt, konkava och konvexa ytor som man kan justera den. Softfoam papper i kon från 400 upp till 2000. Så här har vi 800 och så har vi 80. Så du ser ju liksom... Du ser liksom till och med skillnaden i papperna liksom. Hur skulle det här hänga? Johoho då! Tjenare grabbarna!
Målar ni moppe? Max har fått 2 herrar tänkte jag säga. 2 herrar har jag fått. Det menas att det finns 2 stycken som praktiserar det här lite grann. Ja. Vad kommer de De ifrån? bor ju lite mer lokalt här, där de har sökt sin praktikplats. Men de går en utbildning i Värnamo, tror jag. Okej. 3D-printning och uppritning av... Ja, precis. Alltså den är väl egentligen... Den är baserad på 3D-printning. Men med det så kommer ju lite allt möjligt. Och de lär ju lära sig att kadda och förstå och sådär. Men grundtanken är ju liksom 3D-printning. Ja. Hur många dagar ska de vara här? 20 dagar. Och det är en av dem som inte vill ha med på film. Exakt. Ja. Skitbra. Du har satt dem på lite verktygstavla nu och satt fast lite Milwaukee-maskiner och sånt. Så vi börjar med att titta på lite typ så här vad de hade hållit på med. Ja. Och sen börja med något projekt som faktiskt är hanterbart. Som är, liksom, blir ett kvitto fort på att man har klarat en uppgift. Och sen parallellt med det så kom du med en liten... Ja, men exakt. Vi har ju försökt lite själva, så här jag vill. Men jag ser att de har jobbat ett annat program. Fusion är nytt för dem. Exakt. Så då måste jag nog rycka dig bara så här lätt är Fusion att jobba med. Ja, precis. Om det är någon som är intresserad av det där, då skulle jag säga så här att om du vill komma igång själv eller privat med 3D-CAD, då är det Fusion som gäller. För att det är inriktat emot en mycket, mycket bredare publik. Så typ alla tutorials på tuben är ju baserade på Fusion. Okej. Ja, men den här då väntar vi ett besked på. Step-vanen. Den skulle vi ju bara vilja måla åt det här bolaget som... Ja, vi får se då hur det går. Exakt. Men vi har börjat på lite smått och liksom vi laddar inför den här säsongens komma skall. Och jag har gått och ältat över de här, mina besiktningsskärmbreddare. Som inte har, de heter en Hummer H2 eller vad fan det var. Så att den inte passade i julhuset. Nej. Så då såg jag en chans att om de här grabbarna är här och provar och ritar grejer lite, då kan de rita lite skärmbreddare. Men vi behöver bara rivstart ungefär hur de ska tänka på och lite sådär. Exakt. Och vi har ju gjort lite breddare och lite sådana grejer. Så att, det vi egentligen ska göra nu är bara ta lite referensmått och bilder. Så att vi får... Det är ju så lätt för steppvannen är plan. Det är en plan yta att rita mot. Så det gör ju att det blir ett väldigt rimligt projekt. Även om man är liksom färsk. Precis. Så det får ni få med på från början nu. Precis. Så här går vi tillväga. Så här har vi en idé. Precis. För när vi gjorde Stevens Mustang till exempel. Då är det är alla möjliga former. Ja, mäckigt. Och så ska ju liksom den här nya breddaren måste ju passa emot karossens alla former. Och då det blir som ett extra krångligt steg. Som de slipper nu. Så det är jättebra att börja i den här änden. Exakt. För som sagt, den gröna Mustangen 70 som hänger ute i verkstaden som vi gjorde ordning till Elmia förra året. Den har ju Max hjälpt mig 3D-printa. Vi har bara haft krånglat till det rejält och 3D-printa i olika bitar. Jag tror det är 3 eller 4 bitar hoplimmade. Så det är 3D-printade skärmbreddar på den bilen. Svinfrämt. Så det är samma tanke som nu då. Att vi hugger tag i det så får ni hänga med hur vi gör ifrån början till mål. Det är inte en perfekt cirkel det där. Nej, det är en äggformad Ja, det är det. Ja. Vilken knipp. För jag gjorde bara en rund ring och sen bara flyttade jag upp det, då passar den inte. Nej, precis. Precis. Det här är ju då framskärmen och sen bakskärmen. Jag vill ju ha samma design och samma stuk på både fram och bak. Så jag vill ju jättegärna att vi ska kunna göra med en print, men det vi har sett nu är att hålöppningen på hjulhusen är större bak än fram. Så det kanske blir att bakbreddarna blir lite annan design på. Nu gör jag bara så här att jag tar ett foto på bilen. Och sen tar jag några mått med mig in och sen skalar jag bilden efter de måtten. Det räcker liksom för att ha någonting att rita på. Eftersom det är en plan yta så är det liksom inte så avancerat. Och sen vi kan gå fram och titta, det kanske är lämpligare. Vi springer runt och tittar så i framkant här till exempel. Så här. För nu ser jag, när jag tittar på bilden så ser jag var någonstans jag var och mätte. Så. Så det här är ju bilden jag tog på andra sidan.
Och det här är ju liksom tillräckligt för att vi ska kunna förhålla oss till. Alltså man vill ju helst inte att de ska vara större än däcken. Han har så rätt. Vi måste ju också ta en bredd på breddarna. Är det hela däcket eller är det slitbanan? Vad säger farbror? Nej, det är hela däcket. Hela däcket. Är du frusen? Men så fruktansvärt. Ja. Bygger ni skärmbreddar? Ja, det var inte meningen att du skulle se det. Nej, fast jag tänkte som så. För jag trodde att ni skulle svetsa aluminium. Ja. Men vi har inte kommit dit än. Jag var praktikanter då. Ja, planen är så. Vi har lagt upp det så i alla fall. Så får vi se. Det är ju ett väldigt speciellt verktyg att jobba i det där. Programmet? Nej, inte programmet utan delen av programmet. Jaha. Den är lite mer som, du vet, Play-Doh-lera. Ja. Bra. Bra. Så jag ska dra en liten förklaring på det här. Men det jag ritar i oftast är liksom sketchbaserat. Där jag sätter exakta dimensioner och radier och allting på allting. Och den här delen är ju lite mer som att leka med lera. Mm. Man drar och trycker och sveper grejer. Skitfränt. Vi går förbi grannar med slangen. Om de här formerna, det går ju liksom att dra dem. Precis. Alltså det är ju... om man tänker sig att den här formen, den yttre formen, hade varit jämn. Så kan man liksom ta tag i hörn och punkter och vinklar och trycka och skjuta. Och på så vis få till de här inbulningarna. Eller? Och så kan man inte riktigt hålla på i den sketchbaserade geometrin. Exakt. Det är väl det han menar som att jag håller på med lera. Det är bara att trycka lite där man vill. Exakt. Skitfränt för mig sitter bredvid bara. Inte kan någonting, men Max kan. Har du tagit hem jägern? Nej, Benny eller Erik har stulit den. What? Nu har vi då en hyfsat exakt kalibrerad bild att utgå ifrån. Så nu kan vi ju liksom börja med lite bra ha-saker här. Nu är det där din canvas. Nu ritar du på en bild då. Precis. Och nu kan vi skapa sketcher här som är baserade utifrån den här geometrin. Och de sketcherna kan vi använda i formsverktyget sen. Så nu om jag släcker så här. Nu har vi ju en centrumpunkt att utgå ifrån. Referensdiametern. Och då kan jag tända och släcka. Då är frågan, det är nästan fram som får sätta formen. Precis. Så det är ett ägg du ska göra nu. En cirkel som är äggformat som touchar parkeringsljuset kontra dörren. Precis, men om vi tänker oss att det vi håller på med nu är den yttre skärmkanten då. Ja, Ska den vara här? precis. Ska den också vara där? Ja, Ja. för den vill jag ha så att den passar hjulet så bra som möjligt. Mm. Eller den yttre linjen, den inre, mot däcket. Precis. Hur stor ska den vara? Ja, jag skulle ju helst vilja bara se om det gick med samma avstånd där som där. Då gör vi så här att vi slår en rak linje. Där. Som vi siktar på den främre nu bara. Ja. Så att du sparar alla de där måtten. Om vi nu går till formverktyget. Och vad sa vi då? Vi sa 110. 110 sa du och jag. Ja, 110 kör vi för att det skulle kunna besikta. Är han helt ihålig nu eller hur är det där då? Nu är jag, just nu är jag ihålig. Och så ska vi göra en... Vi är ju duktiga på mycket, men vi är fan inte bäst på... Ingenting. Är det så där? Den är mycket lättare att rita med så få som möjligt. Det är bara det att om man är ute efter en radie så måste det vara tillräckligt många avdelningar, för annars blir den ju bara som en fyrkant direkt. Nu är den ju på väg här. Bara att den har en tjocklek i starten. För att ingenting, om du gör en pilspets och så exporterar du den till slicen, då kommer den att backa av tills någonting blir, inte vet jag, 0,2 mm tjockt. Och då tappar du en längd på den. Men om man redan i programmet har bestämt att det här har det är inte
spets till 0. Utan vi backar in den tills den är 0,2. Då vet ju vi att om vi vill att den ska sluta på det här måttet. Så kommer den att göra det. Den kommer liksom inte att typ i slicen dra av. Så att det saknas ett avstånd. Skitbra. Kör på. Bryter band vad ni vill. Vad ni gör så fråga inte. Okej hörni, det är ju faktiskt så här att vi hade 2 bilar med på Bidders Highway. Hade vi inte alls, för vi hade 5. Men 2 utav dem, de blev ändå sålda. Och det här var ju en av de bilarna som blev också sålda. Jag har precis kontrollbesiktat den, det är därför den står här. För när vi drog ut annonsen då den tidigare ägaren, de hade inte gjort efterkontrollen på en besiktning. Så det har vi löst nu. Alltså den här bilen har jag tjatat om så många gånger. Men det är alltså en ZR1 Corvette från 1990. Super trevlig bil och den kommer vara i Örebro. Så det håller jag på med just nu och egentligen bara putsar av den lite. Så gör den lite fin och trevlig. Men jag tycker ju att ni ska gå in och handla våra liksom, putsmedel på vår hemsida. Detailen eller APC:n som också ni kan använda hemma, det gör jag. Och fönsterputsen, den är också hemma. Inte i bilen för mig, men det kan man ju ha om man vill. Nej, men skämt åsido, jag tycker bara så här, gå in och köp lite putsmedel. Men vet du mer vad jag har gjort, Erik? Nej. Då ska jag berätta det. Look at this! Vi står ju här med en Merca Sprinter. En liten husbil som vi har tagit hem åt en kund. Han hittade den här i Tyskland och sen så behövde han hjälpa. Nej. Han hittade den i Österrike, gjorde han. Viktigt, rätt ska vara rätt. Men han hittade en husbil i Österrike, ville ta hem den, få den besiktad. Och det är det vi håller på med nu. Men det var ju också fel färg på fälgarna. Så därför har vi kränkt av däcken från fälgarna. Klabbe håller på att måla dem. Vi håller på och ska montera dubbade vinterhjul på den. Så den kunden, han ska snart få ut och åka. Alltså det är verkligen en demobil. Superfin inuti. När den står på hjul då ska jag dra upp dörrarna så ska ni få se den inuti. Men också en grej. På tal om Custom Motor Show. Det har ju inte alls kommit på tal. Men förutom att vi inte ska dit och ha monter så ska vi faktiskt dit på fredagen. Och det här måste vi påminna alla om att vill ni träffa på oss, stöta på oss och ni vet, komma och hälsa precis som vanligt. Rekommenderar långfredagen för då är hela gänget där. Oj! Tjena kompisar! Nej. Jag känner mig så himla ensam. Jag känner mig alltid väldigt ensam. Det är det jag vill säga. Men ta Erik och gå ifrån. Jag hade jättemycket jag skulle ta med Max här ute. Men sen blev jag så chockad över att jag inte var välkommen här. Ja. Så då, jag kom helt av mig. Ja. Grejen var det jag skulle gå ut och säga. Det var ju det att medlemsfilmen är ju öppen för alla nu. Sen Max var i Rom. Så vi vill ju att ni går in och tittar på det. En rom. Rom. Rom och... Roma. Döla. Rom och Döla. Säger vi Dalarna. Alltså i vår familj då har vi en ständig diskussion om vi ska skaffa hund eller inte. Och då så kom ett namnförslag upp, en hund som heter Cat Stevens. Det finns en serie. Och i den serien så finns det en hund som är döpt till Cat Stevens. Och det var kravet till barnen att den skulle få heta det och barnen gick inte med på det. Så det blir ingen hund. Men vad ska jätten heta då? Klabbe. Jätten Klabbe. Nej, men den nya ägaren heter Claes. Just det. Och våran lackerare, en av dem, heter också Claes och kallas för Klabbe. Så kan det inte bara vara en liten härlig symbios att säga. Klabbe. Jag skickar in Klabbe som förslag. Det också var Märuds, väldigt roligt. Nina! Nej. Fan hon då? Nina! Ska jag svara på det här mejlet då eller? Nej, det ska jag inte. Jag tar lite sportlov nu. Och sen så får ni gå runt på imorgon och på fredag. Det är onsdag idag. Så jag ska ha lite sportlov med barnen. Och sen så
jäklar laddar vi om på det. Måndag, då kör vi. Då ger vi järnet igen. Då blir det till square body pickup. Vi har försökt mäta in liksom hytten och kontra flaket och hjulhusen är rätt fram och bak. Och det är en jäkla massa mätande inför tillfället så det är inte så skitkul om att filma på som sagt. Du har försökt rykta ju med att vi ska snacka om det projektet men vi har filmat lite grann men det är jäkligt mycket mätande att få till det där så att det blir så bra. Så det är liksom ritat lite fästen nu på Profordier om kyla, maskeringen och lite sånt där så att nej men det kommer nästa vecka mer om det och sen får jag tacka för den här veckan. Jaha. Ja, tack för att ni kollade. Nu jävlar kör vi.